Tjena, välkommen till Övrigt glas, den svenska ölkanalen. Det regnar lite här, men jag har tänt grillen och har en ryggbiff ligger och väntar här. Så det ska bli bra. Lager till grillen, fattar jättebra. En tom jävla grill ser det ut. Carlo Bacco, den är efterfrågad. Naturligtvis ingen favoritkategori med dussinlager. Heineken Act nu för tiden. Är ju kroatisk, va? Ja, klassisk kroatisk. Jag vet att Vargballe har den här som favorit bland annat. Vi ska väl testa helt enkelt. Ska vi kolla vad vi har någonting. 5%, 20 IBU. Jag har checkat in den här sedan länge på en 2. Och sen står det på kroatiska. Jag är dålig på kroatiska helt enkelt. Antrappsnittet ligger på 3,06. Jag har 81 vänner som har druckit den. Deras snitt är på 2,90. Och med det så behöver jag inte så mycket mer. Jaha, Carlo Bacco helt enkelt. Kroatisk lager. Väldigt ljus, fin, klar, som sig bör. Precis vad vi väntar oss av en lager helt enkelt. Luktar ganska friskt ändå. Faktiskt inte den här tråkiga lagertonen som det kan vara. Ganska friskt och trevligt. Så jag blir lite så förhoppningsfull. Tjena! Fan, kommer solen samtidigt också. Vad händer? Smakar väldigt lite. Smakerna som är där är korrekta, men det är väldigt lite smak i den. Men den är absolut trevlig lager. Över förväntan. Mycket över förväntan. Förvånad. Ja, som sagt var snittet på vad sa jag, det var 306. Och jag har checkat in den på 2 tidigare. Jag tycker att den är fräsch och trevlig. Som sagt, var lite smaklös, men den är precis där den ska vara. Nej, men jag kan nog vara så hygglig så att jag sätter den på fan på 3,5. Kan jag, är det så verkligen? Stilren korrekt. Som sagt var, jag har sagt allting som jag behöver säga. Lite smaklös, men trevlig, absolut. 3,5, tjena! Ah! Thank you.